Nu ska vi prata om elektronkonfiguration. Och vi vet sedan tidigare att elektroner rör sig runt atomkärnan. Men på grund av Heisenbergs osäkerhetsprincip kan man bara beskriva en sannolikhet för var elektronerna ska befinna sig, vilket består av ett elektronmoln. Det finns vissa ställen där elektronerna är mer sannolika att befinna sig, vilket i Bohrs atommodell kallas för elektronskal. Och elektronskalen räknas från kärnan och utåt. Det innersta skalet kallas för K-skalet. Nästa skal kallas för L-skalet. Och därefter kommer då M-skalet. Och sen fortsätter det i alfabetisk ordning tills man kommer till det yttersta skalet som är då Q-skalet. Lösningar till den tredimensionella Schrödinger-ekvationen karaktäriseras allmänt av tre heltal, så kallade egenvärden. För atomer med fler än en elektron karaktäriseras därför varje elektron av tre olika kvanttal. Dessutom tillkommer ett kvanttal på grund av elektronens spin. Och vi ska då gå igenom de här olika kvanttalen. Vi börjar med huvudkvanttalet som betecknas som n. Där då n är ett positivt heltal, 1, 2, 3 och så vidare. Och huvudkvanttalet bestämmer i huvudsak elektronens energi, vilket motsvarar elektronskalet i Bohrs atommodell. Så då har vi att n lika med 1, det motsvarar K-skalet. N lika med 2 motsvarar L-skalet. N lika med 3 motsvarar M-skalet. Och så kan vi fortsätta upp till N lika med 7 som motsvarar Q-skalet. För enligt Bohrs atommodell så har varje elektronskal en viss energinivå. Vi går vidare till det azimutala kvanttalet som betecknas L. Och det beror på huvudkvanttalet. För att L är då från 0 1, 2 till och med n minus 1. Det här beror helt enkelt på vilket huvudkvanttal vi har. Och azimutala kvanttalet kallas även för bankvanttalet. Och det bestämmer elektronens banrörelsemängdsmoment. Och ger upphov till olika orbitaler vid lösning av den tredimensionella vågfunktionen. Olika elektroner inom ett elektronskal får olika rörelsemängd och därmed olika rörelseenergier. Och dessa energinivåer kallas då underskal och det betecknas med bokstäver. Så vi har att L lika med 0, det betecknas då med S, så S är då ett underskal. L lika med 1 betecknas det då med P, så det är ett underskal. L lika med 2 betecknas med bokstaven D. L lika med 3 betecknas med bokstaven F och så fortsätter det så. Och nästa kvanttal är det magnetiska kvanttalet M med index L, vilket innebär att det magnetiska kvanttalet beror av det azimutala kvanttalet. Vi har då att M med index L är lika med 0 och så har vi då att det kan vara plus 1, det kan vara minus 1, det kan vara plus 2, det kan vara minus 2 upp till plus L respektive minus L. Och det magnetiska kvanttalet anger elektronens magnetiska moment. Och slutligen så har vi då spinkvanttalet som vi betecknar med M med index S. Och för elektroner så kan det antingen vara positivt en halv eller negativt en halv. Och spinkvanttalet anger då elektronens spin, vilket orsakar en svag magnetisk växelverkan med atomens kärna. Och detta innebär att vid elektronövergångar får man så kallade finstrukturnivåer så att man med en känslig spektrometer kan se två tätt intilliggande spektrallinjer för varje våglängd i en atoms spektrum. Varje kombination av kvanttalen n, l, m med index n och m med index s beskriver ett unikt tillstånd. Enligt Pauli-principen
även kallat Paulis uteslutningsprincip, kan två elektroner som är bundna till samma atomkärna inte ha samma uppsättning kvanttal. Vilket innebär att om vi kollar på de olika kombinationer som är möjligt, utgår från K-skalet, ja då är N lika med 1 och L är 0 och ML är 0 och så är MS, ja då är två varianter. Så det innebär att vi har två möjliga tillstånd, det vill säga att vi kan ha en elektron i varje, totalt då två stycken elektroner. Går vidare till L-skalet, ja då är N lika med 2, vilket innebär att L är då antingen 0 eller 1. Och är L 0, ja då är ML 0 och sen har vi då två möjliga fall av spin plus respektive negativt en halv. Alltså kan vi ha två stycken elektroner i det här underskalet. Och i det andra, där L lika med 1, då har vi tre stycken möjliga tillstånd på ML. Och sen då, i varje sådant tillstånd så är det två möjligheter på elektronens spin, vilket innebär att vi får totalt 6 stycken elektroner i det här underskalet, vilket innebär att i L-skalet totalt så ryms det då 8 elektroner. Går vi vidare till M-skalet. Ja, då har vi då att eftersom N är lika med 3 så kan L vara 0, 1 eller 2. Och är det L 0 så får plats 2 elektroner i det underskalet och är L 1 så får du plats 6 elektroner och sen tillkommer till underskal när L är 2, då är ML då från minus 2 till plus 2, det vill säga 5 möjliga och i varje sådant underskal är då 2 möjliga elektroner möjliga med tanke på att de kan ha antingen plus eller minus ett halvt i spin, vilket innebär att det blir totalt 10 möjliga tillstånd på den undernivån och sen har vi 6 möjliga elektroner och 2 möjliga, det vill säga totalt kan vara 18 möjliga elektroner i M-skalet. Och så kan vi gå vidare då till N-skalet, där kan gå igenom alla möjliga nivåer, vilket innebär att vi kommer få totalt 32 möjliga tillstånd för elektronerna. Och sen så har vi då även O-skalet i sådana fall, skulle vi räkna ut det skulle bli totalt 50 möjliga tillstånd. Och hur elektronerna fördelar sig mellan olika elektronskal som kan innehålla flera orbitaler grundas på 4 regler och de ska vi nu ta upp. Och den första regeln, det är Pauli-principen. Och den andra regeln är oktettregeln. Och det är en tumregel som säger att alla atomer strävar efter att ha 8 valenselektroner. Nästa regel är Hunds regel, vilket innebär att för en atom i grundtillståndet fylls först varje orbital som har samma energinivå med en elektron. Först när alla orbitaler på samma energinivå är fyllda med en elektron kan det fyllas på med den andra elektronen. Så det innebär inte att man fyller på en orbital med två möjliga elektroner, en som har då plus en halv spin och en som har negativt halv spin och sen går man vidare till nästa orbital, utan man tar då varje orbital med en elektron och när man gjort det, ja, då går man tillbaka till orbitalen igen och tar då nästa möjliga elektron i den orbitalen. Och detta gäller då det finns flera orbitaler med samma energinivå tillgängligt. Och sen har vi Aufbau-principen och det innebär att orbitaler med lägre energinivå fylls först innan det är möjligt att fylla orbitaler med högre energinivå. Exempelvis har så kallade 5s-elektroner lägre energi än 4d-elektroner, även fast då 5s-elektroner kommer i ett skal som är längre ut från atomkärnan. Vi ska ta lite exempel på hur det kan se ut. Vi ska kolla på olika skal, då har vi K-skalet, L-skalet och så hur elektronfördelningen ser ut och vilket grundämne det motsvarar. Och i K-skalet så finns det bara ett möjligt tillstånd och då kallar vi för 1s. 1 eftersom det är då huvudkvantalet, n är 1 och s eftersom det är möjlig undernivå och det finns bara n i K-skalet. I L-skalet är ju n lika med 2. Och sen har vi då två möjliga underskal. Om vi då börjar med att vi har en elektron.
Ja, det får ju då platsen i 1s, vilket innebär att då har vi väte. Nästa blir då att vi fyller på nästa plats i k-skalet, så vi har två elektroner där. Vilket innebär att vi har ju 1s och så har vi upphöjt till 2, för att det finns ju två möjliga platser. Vilket kommer vara helium som har två stycken elektroner. Sen har vi fyllt k-skalet, då måste vi gå vidare till l-skalet, som ska ha nästa elektron. Och det blir då 2s och det är då litium. Sen måste vi fylla vårt underskal i L-skalet för att få plats två möjliga elektroner där, vilket innebär att vi får 2s upphöjt till 2. Och det här är beryllium som då har totalt fyra stycken elektroner. Och sen har vi fyllt 2s-skalet, vilket innebär att när vi fyller på med ytterligare en elektron, då hamnar vi i 2p-skalet. Skriver 2p och det är bor. Och så tar vi en till elektron, ja, det hamnar också i 2p-skalet. Och då är det kol. Och sen så tar vi en till elektron, det hamnar också i 2p-skalet eftersom här får du plats sex möjliga. Och i det här fallet så blir det då kväve. Vi tar in en fjärde elektron, det blir sp4 och då är vi inne på syre. Och sen tar vi en femte elektron och det hamnar på fluor. Och så tar vi en sjätte elektron och det hamnar på neon. Och då ser vi att neon har ju två och så har den två och så sex, det vill säga totalt 10 stycken elektroner. Och här är då fördelningen. Sen så har vi fyllt hela L-skalet, vilket innebär att vi går vidare så måste vi gå till nästa skal i sådana fall. Så här ser då principen ut för de olika grundämnena, vilket då man kan se om man kollar i ett periodiskt system. Så har vi exempelvis väte, 1s och så upphöjt till 1 då. Och sen om vi skulle ta helium, ja då hittar man den på andra sidan. 1s upphöjt till 2. Och sen hade vi litium, 1s upphöjt till 2, 2s upphöjt till 1. Och så hade vi beryllium. Och så har vi bor. Och så har vi kol, kväve, syre, fluor, neon. Det var de som har fyllt upp. Så vi ser, här är själva uppbyggnaden av det periodiska systemet. Och då ska vi gå vidare och prata om atomorbitaler. En atomorbital är en vågfunktion för en elektron i en atom och representerar en sannolikhetsfördelning för var man vid experiment förväntas finna elektronen. För varje värde av huvudkvantalet n finns det bara en s-orbital, vilket innebär att om n är lika med 1 så har vi då 1s, vilket ser ut på följande sätt. Är n lika med 2 har vi 2s, kan se ut på följande sätt. Och n lika med 3 så har vi 3s, kan se ut på följande sätt. För här i alla de här fallen så innebär att både l och ml är lika med 0. Och vid l lika med 0 så finns inget beroende på riktning, utan vågfunktionen beror endast på avståndet till kärnan och då får vi ett sfäriskt samband. Och k-skalet har en energinivå, 1s, vilket ger då en s-orbital. L-skalet har två energinivåer, 2s, som är här, och sen har vi 2p, vilket ger då en s-orbital, som vi har konstaterat. Men sen har den tre p-orbitaler, eftersom L lika med 1 ger då tre möjliga tillstånd på det magnetiska kvantalet, minus 1, 0 och plus 1. Och en p-orbital är riktningsberoende. Och de tre möjliga p-orbitalerna är vinkelräta mot varandra och anges som px-orbital, py-orbital respektive pz-orbital. Vi tar och illustrerar dessa. Så här har vi px, vilket innebär att man riktar längs x-axeln, py längs y-axeln och pz längs z-axeln. Och det här beskriver då sannolikhetsfördelningen för vågfunktionen för respektive elektron. Det var tre möjliga fall när vi är p-orbitaler. M-skalet har tre energinivåer, 3s, 3p och sen blir det 3D.
3s, det är en s-orbital, som vi har konstaterat sedan tidigare. 3p, det innebär att den 3p-orbitaler. Och sen så tillkommer nästa energinivå 3d, och det blir då 5d-orbitaler. För nu är l lika med 2, vilket innebär att ml går från minus 2 till plus 2, och då har vi 5 möjliga tillstånd. Så det finns då 5 möjliga d-orbitaler. Den första, den ligger mellan xy-axlarna, kallas för dxy. Den andra, den ligger mellan xz-axlar, kallas för dxz. Och den tredje, den ligger mellan yz-axlar, kallas för dyz. Och sen har vi då den fjärde, den ligger längs xy-axlar. Den kallar man för dx kvadrat minus y kvadrat. Och sen har vi då den femte, den ligger längs z-axeln, den kallas för dz i kvadrat. Ska vi försöka illustrera dessa? Så har vi då dxy som vi ser då ligger mellan xy-axlarna. Och sen har vi då dxz som ligger mellan xz-axlarna. Och så har vi dyz som ligger mellan yz-axlarna. Och sen så har vi dx kvadrat minus y kvadrat som ligger längs xy-axlarna. Och sen då dz i kvadrat som ligger längs z-axeln. Så det är de 5 möjliga d-orbitaler som då beskriver olika möjliga tillstånd för elektroner. Och varje orbital rymmer då 2 elektroner med olika spin, antingen plus en halv eller minus en halv. Så då har vi sett elektronkonfiguration.